du verkligen jag skulle kunna lita på dig? Varenda blomma är ju död. Stendöd. Du har ju inte vattnat blommorna hos mormor en endaste gång och ändå har jag påminnt dig varenda vecka. Jag trodde verkligen att du hade blivit lite mera vuxen. Och det också. God kväll, det är från Televerket. Jaha. Enligt våra listor betalar ni ingen tv-avgift. Hur är det? Har ni tv? Nej. Vi har ingen tv. Ja, alltså, vi har haft en tv, men nu har vi ingen. Kontroll av tv-avgifter sker veckorna 47 och 48 på bland annat följande orter. Lund, Kristianstad, Vetlanda, Lidköping, Eskilstuna, Uppsala, Hudiksvall och Örnsköldsvik. Ring 90-200 under kontorstid och anmäl att du skaffat tv eller bytt till färg-tv. Det finns även en anmälningskupong i telefonkatalogen.